idylliskt litet fiskeläge beläget cirka 3 km norr om Landskrona. Här uppfördes 1776 de första husen av bröderna Jöns och Rasmus Andersson Borste, och där var hon namnet Borstehusen uppkommit. Det var ett fläkt landskap och det enda som fanns här ute var ett kalkbruk, vilket Kalkbruksgatan ändå påminner om. Men det var ingen tillfällighet som fick de båda fiskebröderna att bosätta sig här ute på stadens färdelsmark. Decennierna efter 1750-talet hade sillen plötsligt börjat att gå till längs västkusten, och detta fick även andra att bosätta sig här. Till det vi kan se här. Här är handgjorda knivar. Det är så
utan de gjorde dem själv för att rensa fisken med. Här i början till rensa, där har de inte hunnit bara hålet. Där har de bara börjat släppa bort det. Så de gjorde mycket själv där ute. Nålar som man satt och blötte näten med, va? Alltså gick det hål i det här. Om det gick hål här, va? Så måste man ju sätta nya maskor och böta om det här, va? Och då använde man såna här nålar. Du ser att det sitter garn på dem fortfarande, va? Det är de som är mycket gamla. Och på de här flörerna som är här, va? Där har alla fiskarna skrivit in sina initialer. Där de för- och efternamn liksom. Och sen borsta huset. Till exempel NPT Isberg, va? BHS då, där var på borsta huset. Så att om garnen kom på drift eller någonting sånt, så kunde man då lätt initiera dem med landet och flåren. Men de här nöten var mycket jobb nu innan ni kom nu lånöt och sånt. Var... Ja, du vet, det här fick ju barkas i barkgrytor. Som, jag har en barkgryta där, va? En koppargryta. Så att man eld under den så det blir vattnet lite varmt och het. Sen tog man bark. Här är bark här, va? Bark, är det... Bark, ja. Det är ju till exempel malt barken som finns med trä. Va? Torkar man den först, sen maler man det så att det blir små bitar. Så slog man det där kokhitta vattnet, va? Och rörde om. Sen tog man nätet och doppade det på det viset. Att man fick den färgen du har här på detta nätet. Och varför skulle man ha den färgen? Jo, därför det såg inte fiskarna på samma sätt, utan de gick in i det här, va? Men var det vitt som där, då gick inte fiskarna in i det. Stegelback, vad betyder det? Ja, det är det. Stegel. Ja. Du vet, det fanns ju några träpinnar man satte ner och gjorde. Jag förklarar det så enkelt som möjligt. Man satte ner en träpinn och gjorde med lite kryk uppe, va? En 10-12 stycken på rad. Där hängde man nätet och fick till tork. Sen hade man då, när det var, man hade dratt dem i vattnet, va, så man hade en massa fippklöder och sånt där i, va? Alger och sånt. Då hade man en kvistarpinne som man rensade den här innan. Då hängde man nätet på de här steglarna, ja. Steglarna. Men när det har det försvunnit mer och mer på senare tid. Man gör inte det mer, eller? Jo. Gör man? De som är i vattnet. Men de pojkarna som är kvar nu har de här kvassarna som ligger i hamnen, va? De bedriver ett annat slags fiske. Det är ju stora rus och sånt de sätter ut. För att fånga så mycket fisk som möjligt. Alltså det är rufisk nu. En industri. Det är en industri, ja. Det var ju inte så med de här borstarna, va? Eller när det fiskläget liksom gick på hasarna. Utan de fiskade på ett annat sätt, va? De sålde en del och så hade de en del till husbehov. Och salta ner till exempel, de har ju saltsill och krytsill och allt möjligt. Som de använder där ute. I stora sådana här lerkrus saltar de ner och konserverar fisken på det sättet. Kan man säga att det är deltidsfiskare som håller på nu med att hänga upp näten? Eller? Både och. Därför att jag ska gå så långt, men jag har faktiskt en systerson som är kvar där som heter Leif Olsson. Och han har en stor kvass. De bedriver ett sånt här, man kan säga, ett rovfiske. De fiskar på annat sätt, va? Än att som fiskarna, de satt ut sina nät, va? 5-6 nät. Och det gick ju fisken i, hur som har, va? Men på senare tid har man ju då bedriver man en helt annan slags fiske. Man går ju mycket längre ut, hos, va? De fiskarna som gick ut på den tiden på 1800-talet från Borsthusen, där var till exempel kondor. Det hittar fartyget kondor. Den gick under med man och allt. Hela köret ute Varnholt vid danska kusten. Med en storm. Det enda som flöt i land de fick tillbaka ifrån hela alltet. Det var ett garntru, alltså ett nättru, va? Som flöt i land vid strandbrinken nedanför huset. Med fiskarens initialer, för det hade de alltid i truna. Va? Det flöt fram och ner och låg skvalpar vid strandbrinken framför huset. Det var
Och sen var det en annan kvast, den hette Najaden. Och de miste ju nästan hela sin besättning. Det var bara en gammal gubbe och en pojke som blev bevarade på Najaden. Det var också borta Varnholt. Då hade de här fiskarna, de andra fiskarna, de hade gått i småbåtarna, va? Och skulle gå ut och bärga näten som de hade satt. Och då kommer det en sån här väldig, så det kan skifta väldigt fort där ute, va? Stormby, och vräkte över dem och sänkte dem. Och han som stann bort på stora fartyget, här gamle mannen och pojken, det kunde ingenting göra. De kastade ut livbojar och allt sånt där, men de kunde inte fast det. Utan de fick stå och se på medan de sjunk. Säg att det var den största delen av EU var religiösa. Det kan man inte säga, men man kan säga en mycket stor del. Det du kanske tänker dig när generaldirektören Leo, han skrev till mig i brevet att det var sällsynt att han kunde få upp ett fotografi i sin morfar. För de lät inte gärna fotografera sig till religiösa skäl. Man vill fotografera bort sin själ. Man har ju en sån konstföreställning. Så att det var ju många av dem som och särskilt, du vet ju att fiskarbefolkningen, det är ju inte bara i vårt land utan det är ju andra länder också, har ju en viss religiös perspektiv och en viss respekt för det religiösa. Det var ju många av dem som gick bort på sjön ju. De kunde ju höra en knackning på fönsterrutan eller som det här garntruet som flöt i land, strandrinken och så vidare. Så man hade en väldigt stor respekt just för det religiösa. Fick man en handelsbilar som tar ut i posten? Jo, det var det ju rätt tidigt. Det var ju Ödhall. Och det var ju nu har jag inte den här. Det var ju till exempel en som hette, jo, hon hette Johanna Körner. Hon hade en affär i Borstahusen. Och det var Benedikta Söderberg. Hon hade en hökeri i diverse handel, hette det. Och sen var det då på Kaptensgården. Vi hade ju en hökeri i diverse handel. Så att det var ju lite sådana saker över det hela. Sen var det ju Rutoff, de hade en mjölkaffär också där. Vi fick ju gå och köpa mjölk och sånt. Så att visst hade de det. Och sen på senare tid fanns det alltså även post och bank eller? Visst, det fanns både post och bank, ja. Så att det har ju varit intakt en gång hela fiskläget, men det är det ju inte mer. Vid 1960-talets början kom en våldsam villa- och radhusexplosion omedelbart öster om Borstahusen, som också kom att bidra till fiskelägets förutsättningar. Isoleringen bröts och ett nytt och välbärgat Borstahusen växte fram från att ha varit ett avgränsat samhälle. Det lilla fiskeläget fick mer en karaktär av pittoresk övergångsbebyggelse till den moderna villastaden. Nyttjandetrycket till hamn och strand ökade oerhört, och de områden som tidigare använts av en relativt liten befolkning för ekonomiska ändamål tycks nu besittning för fritidsändamål av en väsentligt större befolkning. En står och låga hus och minnor om det som en gång skedde här, och tankarna med tiden vinner och allt mot evigheten där. Så är och träskokampen brutet och svarta hucklen fladdrat slut och axlar rev ej mer blir klutet knutet, ej gråa sjalar som förut. Då gummorna bak rullebörar i slättekor var morgon gick och sålde torsk som liknade störar men blott en svär för detta fick. Så kan du alla skönja slutet på fisklägets romantik. Till allt som fanns var sammanknutet med folket här och dess mimik. Men låga hus får ingen flytta, ej heller något av dess miljö, ty nu kan rika manna nyttja allt det som finns vid lägets sjö. Så strimmas sjön av morgonskens glitter och barnen trycker med sin mun mot rutorna där minnen sitter sen flydda dag vid Öresund.